Jag har en fråga om jul. Om julen? Ja, okej. Okay. Vad är det för något? Vad är det där? Det är en julgran. Var kommer från? Julgranen? Ja. Den kommer från Tyskland tror jag från början, gör den inte det? Ja. Kanske. Vem är han? Jultomten, den känner man ju igen. Ja. Var kommer från? Är det Tyskland eller Turkiet? Jag vet faktiskt inte. Något utav dem. Tyskland eller Turkiet. Jag säger, ja. Vad vill du ha på... Vad jag vill ha? Jag vill ha lugn och ro med familjen och en skön jul bara. Det är vad jag vill ha. Tack. Ja, tack så mycket.